Man lägger sig ner så tar man i henne och sen typ sätter man sig och så så till henne och så benen så till sen stryker man på huvudet och fötterna så mycket man bara kan sitta och hända med fötterna i bakhuvudet. Åh, oh, du nuddar alltså huvudet, fötterna. Ja, så man ska sträcka sig.